Jan, jag är också lite nyfiken på hur länge har du och Marie varit gifta? 45 år. 45 år? Ja. Va? Hatten av till det. Mm. Hur, vad är nyckeln till ett jag och Pernilla som raglar på mig lite? Jo, jag har varit borta mycket. Är det det? Ni har fått längta efter varandra. Jag vet inte om det har bidragit. Du får fråga Marie som har större... som större koll på allt sånt där. Vi håller ihop bara för att jag inte minns hur du var. Jag tänker, för mig som inte är skådis så är det ju också, man tänker ju när man ser alla kyssa varandra så där, att det är lätt att bli svartsjuk. Har du inte tänkt titta på Marie någon gång och tänkt, hon är min? Ja, nej. Jag har aldrig varit svartsjuk på det. Det berör mig inte, nej. Det vet jag, det är teater. Kan din man bli svartsjuk? För du gör ju ändå mycket film och kärleksscener. Och... Men han vet ju också vad det handlar om. Har man en kunskap om vad det faktiskt innebär att försöka åstadkomma någon slags kemi på en teaterscen? Liksom men jag tror, men det roligaste är det här. Fram tills bara för några år sedan. Mm. Så jag har ändå sett dig och jag umgås med relativt många skådespelare. Och min man är skådespelare. Så vet jag att jag skulle förklara för några... som just frågade detta, men blir du inte avundsjuk då när din man kysser andra vackra skådespelerskor på film och så? Och då säger jag så här, och min man är där i närhet så han hör detta från köket. Jag säger så här, ja men ni vet, de kysser ju inte på riktigt. De gör ju så här att de öppnar munnen så här, så bara, och så kom jag ut i köket och Johannes bara, vadå, tror du inte att vi kysser? Jag bara, nej men det gör ni väl inte? Han bara, jo. Han bara, det är väl klart vi gör. Så jag trodde fram till bara för ett påse att ni bara låtsas att man gör samma vid sidan om. Men vid sidan tror jag. Nej. Du tror inte vid sidan. Ja, men däremot behöver du ju, däremot behöver inte vara liksom, du behöver inte rota runt. Fast jag trodde att det var mycket mer så här på... Sådana dallar sådana här. Ja. Nej men lilla. Jag är för nöjd.